ska berätta om en fysisk sak som hände för ett par år sedan. Det var i februari och klockan 10 på kvällen och 10 grader kallt. Det hände märkliga saker. En vinterkväll går jag ut. Det är mörkt och molnigt. Enstaka stjärnor syns när det spelar fåglar runt om i skogen som är värsta vårna. Så ser jag sydväst mitt emot kartändan på ladugården ett stort ljus, gulaktigt sken som verkar komma från backen och lyser över trädtopparna. Fåglarna kvittrar hela tiden runt om i skogen, fastän det är mitt i vintern och mörkt. Cirka 10-tiden på kvällen. Ett 10-tal grader kallt, en mörk januari kväll. Jag går in i ladugården och tittar, så går jag ut ur ladugården. Då blixtrar det till en flamma strax in till ladugården. Så går jag ut mot infarten till gården. 2 gånger blixtrar det till en sirenbuske och saltsteppar upp vid en ränk. Jag går ut mot landsvägen och hör hela tiden kvittrar fåglar överallt som det vore en ljus sommarkväll. Mycket märkligt att gå där i mörkret och höra fåglarna på alla 4 sidor av huset i den omgivande skogen. Så går jag ner efter landsvägen. Det blixtrar till en gång till nu i granskogen på andra sidan landsvägen. Så står jag tyst och väntar. Och för en hund skäller ner i byn i dalen. Så går jag upp och tittar in på gården igen. Det flammar inte till några fler gånger, men fåglarna kvittrar fortfarande. Jag står och funderar om det är landet ett UFO uppe i skogen eller om det är något andligt. Jag går och tittar vid fågelbordet om de är där också, fåglarna, men ser ingen. Jag går ut mot vägen igen. Det flammar inget mer någonstans. Jag tittar upp och ser några stjärnor och tänker det är inte helt möjligt. Och så börjar det bli kyligt så jag går in. Men fåglarna kvittrar fortfarande och jag stänger dörren. Jag var ut flera kvällar efteråt men inget syntes och fåglarna hördes inte flera kvällar.